Skogsstyrelsen syntolkat biobränsleuttag. Uttag av biobränsle bidrar till minskade utsläpp av växthusgaser genom att det ersätter fossila bränslen. Det är även resurseffektivt då svenska rena biobränslen främst består av restprodukter från skogsbruk och skogsindustri. Megumi Shimizu Nilsson, leveransledare Mellanskog. Vi är ju på en skogsfastighet i Dalarna och idag ska vi titta på gråtuttag. Vi tar ut gråt för att komma åt biobränsle. På det sättet ersätta fossila bränsle. Kristoffer Wikström, grotskotarförare, Vika Flis. Ja, idag har jag skotat ut grot här på det här objektet då. 2 hektar och lagt då in välta här nere som jag då har täckt med täckpapp då. Så att den får ligga där och torka. Först och främst har man ju kvar död ved då för insekternas möjlighet då, och svampar och så vidare då. Och likvärdigt då med groten så plockar vi väl ut 80% ungefär. Resten ska ligga kvar. Man skulle ju undvika fuktiga mark. Det är ju för att undvika körskador. Då är det diken då som har gått över längre ner här då, som man inte ska bara kliva över med band och så vidare, utan då har vi lagt ner stockmattor då för överfarten och klara diken. Och är det blött då ska vi åka på groten för att liksom, inte göra körskador i naturen. Liksom. Megumi och Kristoffer inspekterar hygget. Vi måste ju ta hänsyn till miljö och kultur. Till exempel fornlämningar, det får man inte skada. Det här hygget det har vi gråt anpassat. Det innebär att skördarna har ju avverkat och sen lagt ju gråt i högarna. Om man sköter gråtuttag på rätt sätt så kan man ju höja lönsamhet hos skogsägare. Man kan ge faktiskt intäkt. Efter man har tagit ut gråt kan man underlätta markberedning och plantering efteråt. Så på det sättet kan man ju höja ekonomiskt värde också. Grafik. Grot är ett rent biobränsle som kan eldas i exempelvis värmeverk för att förse tusentals hushåll med fjärrvärme och elektricitet. När man tar ut grot tar man även bort många näringsämnen som annars naturligt skulle ha återförts till marken. De flesta av dessa näringsämnen finns dock kvar i askan efter förbränningen i värmeverket. Genom att återföra askan för man tillbaka näringsämnena till marken. Detta sluter kretsloppet och skapar ett långsiktigt hållbart skogsbruk. Per-Anders Hellström, Sundborn Flis. Jag flisar åt Mellanskog då. Vi åker ut på hyggorna efter vägarna och hämtar grot som är ihopskotat eller trädelar beroende på. Det är väldigt viktigt att den hanteras rätt från början. För man tar även prov i materialet när man har tippat det. Och det ligger till grund för att bestämma vattenhalten. Och sen vägs det in i en bedömning då, gentemot en skogsägare som ska få betalt för materialet som den har levererat då. Det optimala är om det avverkas på vintern och körs på hösten efter. Det är som bäst värmevärde i materialet. Ja, om man då kör till värmeverket som till Falun till exempel då. Då kör man ju på vågen först och främst. Sen gör vi en mätning, vi som chaufförer, för att mäta hur mycket material vi har med oss i volym då. Sen åker vi ner på planen, tippar det på den hög som det är, respektive material då. Så åker man och väger ut igen då. Sven Les, Falun Energi och Vatten. Vi är vid Västermalmsverket i Falun. Det är Falun Energis kraftvärmeverk. Här producerar vi pellets samt el och värme till Falun. Vi låter träden växa upp i skogen och sedan så blir de till brädor och papper till exempel. Och alla restprodukter hamnar hos oss för eldning. Vi återför askan från skogsbränslepannorna för att vi vill vara en del av kretsloppet fullt ut. Inte bara att vi eldar med förnybara bränslen, det vill säga att träden växer ungefär lika mycket som vi eldar, utan cirkeln ska vara komplett. Och det betyder att näringsämnena måste tillbaka till skogen. All aska som kommer ut ur pannan har ett lite högre pH-värde från början. Därför lägger man ut den och har den ute ett par månader så att pH-värdet sänks. Under processen stabiliseras även askan så att den är mer långsamlöslig när den sprids, så att inte växter och mark ska ta skada.
Vi tar prov på askan innan den sprids i skogen för att säkerställa att den uppfyller Skogsstyrelsens rekommendationer. Text skogsstyrelsen.se/askatterforing.